Tack så mycket, Ludvig Bäckman. Stå kvar här för du ska få sällskap kring borden. Sofia Jupiter, teaterregissör, verksam framförallt i Sverige och Norge. Välkommen. Andreas Jedin, bildkonstnär, just hemkommen från ett Jaspis-stipendiat i Kina. Välkommen du också. Och sen Karin Olsson, kulturchef Expressen. Så. Välkommen hit. Ola Larsmo, författare, ordförande i Svenska PEN. Och Alfons Karaboda som ni nyss mötte. Nu är det så här, jag kanske ska presentera dig igen, Alfons, kompositör och ordförande i SKAP och med många internationella arbeten bakom sig. Jag har bett den här panelen att förbereda åtminstone en reflektion apropå den här skriften. Läsa och reflektera var och en utifrån sina kunskapsområden. Och jag tänkte börja med Ola. Varsågod, Ola. Ja, det här kan vi prata om mycket, mycket länge. Jag tyckte det var en väldigt intressant dragning. Gjort en intressant rapport på alla sätt och vis. I PEN så arbetar vi hela tiden med vad kan vi kalla för de konkreta uttrycken för både censur och i viss mån självcensur. Och du nämnde två länder som vi arbetat ganska mycket med, nämligen Mexiko och Turkiet. I Mexiko är ju självcensuren ett mycket, mycket stort samhällsproblem på det sättet att landet har en utmärkt lagstiftning när det gäller yttrandefriheten. De är alltid framme i internationella sammanhang som yttrandefrihetens förkämpar. Samtidigt som att det står i redaktionsrutorna i ett antal mexikanska dagstidningar att vi kommer inte att skriva någonting om trafficking eller knarktrafik, därför att då blir vi mördade. Så att den där är yttrandefriheten satt ur spel och självcensuren instrumentaliserad. Jag ska också bara säga emot det lite om Turkiet, därför att det finns en opposition mot Erdogans inskränkning i yttrandefriheten, till exempel de författare som varje dag samlas utanför ditt fängelse där författaren Asli Erdogan sitter fängslad i en protest. Amerikanska PEN gjorde för några år sedan en enkät som skickade ut till sina medlemmar och frågade ifall man då ägnade sig åt självcensur. Och svaret blev lite dystert. Av amerikanska PENs medlemmar, som alltså då lever i en demokrati, så svarade 30% att de ägnar sig åt självcensur, särskilt på internet och i digitala publikationer. Och där var inte bara skälet rädsla för alltså hot eller motåtgärder från åsiktsmotståndare, utan man visste om att man var övervakad. Man visste att digitala medier alltså övervakades mycket hårt just då i USA, och därför använde man då inte vissa ord och begrepp som man visste skulle fastna i olika filter. Så även då i demokratin USA är detta ett problem. Vad självcensurens största problem är, tror jag, i Sverige och i andra länder är dock rädslan, som du var inne på. Man yttrar sig, man lägger band på sina egna åsikter och undviker vissa samtalsämnen. Inte bara därför att man kanske då skadar sin karriär eller någonting sådant, utan för att man faktiskt fruktar repressalier. Du nämnde det här med en ny hotbild i Sverige och Brås och Journalistförbundets utredningar. Vi har också den här som alltså kommer från myndigheten från Kulturanalys, som visar alltså det intressanta och obehagliga faktumet att inte mindre än en tredjedel av alla svenska författare och konstnärer upplever alltså hot på en regelbunden basis, och att det i värsta fall skulle kunna leda till självcensur, vad man vågar skriva om och vad man vågar ta upp. Det där är ett helt nytt läge i Sverige. Från PENs sida så har vi tidigare sett att vi har kunnat stödja kamrater och kollegor i andra länder som utsätts för hot på regelbunden basis. Men det som har drabbat PEN mycket hårt på sistone, det är insikten om att klimatet i Sverige har förändrats i grunden de sista 10 åren. Det kan ha att göra med en, ska vi kalla det för, mindre återhållsamhet hos somliga som kan yttra sig anonymt, inte minst i digital form. Men det där har lett till att PEN nu från och med i år faktiskt, från och med bokmässan då i höst, kommer lägga fram ett ny projektplan där vi ser att vi är tvungna att vända oss inåt nu, alltså mot Sverige och svenska förhållanden i mycket högre grad än förut, och faktiskt försöka väcka opinion och informera om den hotbild som finns mot svenska skribenter. Så vi har ett helt nytt läge där. Avslutningsvis, jag ska inte ta all tid, så tänkte jag bara säga att det mest hoppfulla i den här rapporten från Myndigheten för kulturanalys, det är den fråga som ställs då till författare och konstnärer om de efter att ha utsatts för hot, vilket de då
bevisligen gör. Om det har fått dem att tystna eller undvika vissa ämnen och alltså dra in klorna i sin argumentation. Och för att svara, sammanfatta deras svar på engelska, så svarar man ungefär hell no. Alltså man är tvärtom peppad och vill markera. Det där kan vara övergående. Alltså skulle vi se en tydlig hotbild mot författare och skribenter och journalister och politiker, ska tilläggas, under en längre tid, så tror jag att många kommer att mer eller mindre medvetet börja frisera sina åsiktsuttryck. Men i nuläget så finns det en viss kampvilja, och jag tror den är väldigt mycket värd. Mm. Ludvig, vill du kommentera det som Ola sa? Det var två saker jag tänkte på i det du pekar på. Jag menar, jag tror inte att det var någonting du uttryckte där som egentligen var något argument eller invändning mot det jag har sagt. Men det var två saker ändå. Det ena är det här sista du säger om just att hotbilden är ganska utbredd, men trots allt det hoppfulla detta att folk inte låter sig kuvas i så utsträckning, hög utsträckning som man kanske hade kunnat befara. Jag skulle säga att det belyser två saker i det som jag lyfter fram i rapporten. Och det ena är detta just att självcensur är frivilligt, kan låta provocerande, men i en mening så är det. Och vissa väljer att inte censurera sig själva, trots att de kanske har anledning att göra det. Och det andra som jag skulle säga också där är att hoten blir ju ett problem för dessa människor som utsätts för dem, helt oavsett om det är upphov till självcensur eller inte. Så att på det sättet så är ju frågan om självcensur och frågan om de hot som riktas mot kulturutövare och andra två delvis olika problem. Alltså självcensuren har sina egna konsekvenser och egna, man kan diskutera det på ett sätt, vilka problem det leder till. Men hoten leder inte alltid till självcensur, men är problemen då. Så att det var liksom det som jag skulle vilja understryka utifrån det du pekade på. Det är lite grann som du var inne på när du berättade om situationen i Zimbabwe, tänker jag, att man har yttrandefrihet tills man utnyttjar den. Det läget är på intet sätt jämförbart mellan Sverige och Zimbabwe, eller Sverige och Mexiko alls överhuvudtaget. Det är väl just det att när det gäller just självcensuren som problem, du pekar på liksom att ett anständigt debattklimat också gör att man väljer sina ord väl, va, i en debatt. Naturligtvis. Men när självcensuren verkligen blir ett problem, det är när rädslan har fått människor att hålla inne med argument som kanske är nödvändiga för samhällsklimatet och för en öppen, rationell, demokratisk diskussion. Och vi ska sannoliken stämma i bäcken i Sverige innan vi är där, tänker jag. Mm. Då Karin, nu är det din tur. Varsågod. Ja, den här rapporten då. Jag tycker att den på ett förtjänstfullt sätt reder ut de här olika begreppen. Yttrandefrihet, självcensur, och sen skriver Ludvig också mycket om yttrandejämlikhet. Det är inget begrepp som jag har stött på tidigare, men jag tyckte det var väldigt användbart. Särskilt politiker som talar ofta om yttrandefrihet menar ju ofta själva verket yttrandejämlikhet. Mm. Till exempel vår kulturminister. Mm. Det är ofta det hon egentligen pratar om, att alla ska kunna använda sig av yttrandefriheten, kulturliv ska kunna nå alla, att det är en yttrandefrihetsfråga. Så jag tycker att det var lite en ögonöppnare och redde ut begreppen. Övergripande så kanske saknar jag lite vad gäller resonemanget om självcensur, så skulle jag vilja ha läst mer om grindvakternas självcensur, för jag tror att det är liksom en aspekt som vi måste prata mer om. Och då menar konstkuratorer, tidningsredaktörer, men alla funktioner som sitter på en maktposition och faktiskt välja vilka uttryck och vilka åsikter som faktiskt kommer fram på olika plattformar. Vi har ju konkreta exempel som nu har blivit vevade väldigt många gånger, men kan jag ändå dra någon av dem igen, som när Nobelmuseet till exempel skulle ha en utställning på tema yttrandefrihet. Då bjöd man in en imam med väldigt konservativa åsikter som gick igenom utställningen, och man klippte om då Submission, den här kända Van Gogh-filmen, för att den inte skulle då vara stötande. Och där visar hur man själv liksom tar på sig en censur som faktiskt riskerar att bli skadlig om den andan och det tillvägagångssättet sprider sig till många institutioner. Och här vet vi inte hur stort problemet är. Mm. Det finns några exempel från Elisabeth Olsson Wallin fick ju för sin utställning Jerusalem också stoppad på Världskulturmuseet i Göteborg för att den ansågs för kontroversiell. Sen ändrade de sig när det blev en debatt och tog in utställningen i alla fall.
Men det här är toppen på ett isberg. Vi vet inte hur stort det här självcensurproblemet är. Så det tycker jag är en fråga som jag gärna skulle vilja prata mer om i panelen. Och också höra hur Ludvig ser på det. Först så har du rätt i att jag går inte in särskilt djupt på alla dessa olika tänkbara exempel som finns på det här fenomenet i dagens Sverige. Men jag håller med dig också om hur du reagerar på de två exempel som du återger där på Nobelmuseet och Världskulturmuseet i Göteborg. Samtidigt kan man konstatera också att det inte är självcensur där, utan det är inte så att vare sig Van Gogh eller Elisabeth Olsson Wallin censurerade sig själv, utan det var de här institutionerna som valde att censurera någonting inom sin verksamhet. Så att det är också därför att det platsar inte riktigt lika tydligt in i den här kategorin av självcensur som jag formulerar i den här rapporten. Men sen så är det också så att det finns ju en bred fråga där som du tar upp om just grindvakter eller redaktörer, kanske man ska kalla det med ett, man använder det begreppet vitt. Och där är ju svårigheten att redaktörer har ju också ett professionellt, det är också ett yrke som, där de gör professionella bedömningar av vad som är relevant och inte relevant att publicera. Om vi tar kritiken som exempelvis att man inte publicerar namnen eller etniska bakgrunden på förövare eller brottslingar i media, så är ju det liksom en redaktionell bedömning att i den här professionen tycker vi inte att det är relevant. Det har inte ett allmänintresse till viss punkt. Det finns naturligtvis också undantag från det, där det är relevant och där det har ett allmänintresse. Men jag tycker att den frågan är väldigt svår att diskutera utan att egentligen ha en... Ja, det är redaktörer tror jag som ska liksom få oss att hjälpa oss att förstå vad de här bedömningarna liksom, vad de har för utgångspunkt. Det som är bra med den här rapporten är att den är väldigt teoretisk och filosofisk och reda ut begreppet. Men det är också rapportens problem. För att det blir väldigt abstrakt och det blir väldigt mycket resonemang kring begreppen. Alltså vi vet ju att yttrandefrihet i dess mest snäva definition handlar om en negativ frihet som regleras i grundlagen, en frihet från att bli censurerad och frihet från att liksom kunna uttrycka sig fritt. Men i allmänt tal så menar man ju ofta någonting annat. Och det kan också bli lite för teoretiskt, tycker jag, men det här passar inte in i självcensur och så. Men det är lite så begreppet används. Och man kanske missar vissa problem genom att hålla sig... Nu var det här syftet med rapporten, det var väldigt teoretiskt, men i en sån här debatt tycker jag kanske att vi kan tillåta oss att inte fastna i de teoretisk-filosofiska begreppsdefinitionerna. Och du uttrycker också ett behov som jag tror många känner av att kunna diskutera det här på nya vis. För några år sedan stod du och jag i en debatt kring just det med kulturinstitutioner och räddhågsenhet och vad skulle man våga visa och inte. Och det jag minns ifrån den debatten, det var det här hur ensamma kulturutövarna blev i dessa dilemman. När hot från insidan, hot från utsidan, man visste inte riktigt hur man skulle agera. Och där stod då dels kanske en institutionschef med en galopperande budget för säkerhetsvakter och så, men också den enskilda konstnären som plötsligt fick stå där. Tror du att diskussionerna har kommit längre idag? Det här var ju för några år sedan. Egentligen inte, tror jag. Det är lite samma saker som dyker upp hela tiden. Jag tror Lars Vilks bloggade bara häromdagen om att det var någon lokal konstförening som hade infört en särskild paragraf för att de skulle kunna hålla honom ute så att det inte skulle finnas någon risk för att han skulle kunna visa något konstverk i det här sammanhang. Och vi har haft en debatt kring Marianne Linde, De Geer, Marco Linde. Alltså de här frågorna uppstår ju hela tiden. Så jag tror att det fortfarande är ganska sökande och det finns en stor ängslighet kring detta. Jag kan bara hålla med, och det var ju det jag reagerade väldigt mycket på i den här rapporten. Jag uppskattar den, välskriven. Men bara om jag får ta en av dina meningar när du presenterar den. Offentlig anslagstavla på internet. Det får en att tänka lite grann. Finns det något sånt? Här pratar vi om grindvakterna igen. Och grindvakter, vi har en tendens i Sverige, vi pratade om det lite tidigare över lunchen faktiskt, att vi ser kulturutövare, kulturskapare som goda jämt. Och vi pratar om grindvakter. Till och med grindvakter pratar vi om som om det vore någon kompetent redaktör någonstans. Men vad är den redaktören som har hand om Google? Vad är det för yttrandefrihet när det du säger och skriver automatiskt hamnar på sidan 93 när du googlar istället för sidan 1, för att det du sagt går emot Googles principer
istället för att den premierar eller för fram Googles principer och du då hamnar på sidan ett. Det här är inte bara någon, det här, jag var på Capitol Hill och pratade med ett antal senatorer som kände sig otroligt frustrerade, inte alla då, den som hamnar på sidan ett tyckte det här var rätt okej. Så att det här handlar ju, och det är väl det jag reagerar av på i den här rapporten, att det handlar om myndigheter, staten, det handlar om vad som står i lagen. Men vi har inget fritt val om inte det är ett reellt val. Så att självcensur för att du själv kan välja. Men är det så att du egentligen med det valet inte kan välja en annan väg framåt, så ja, definitionen av självcensur kanske blir tvingande på ett annat sätt än att det bara är du själv som har tvingat den. Men det blir teoretiskt och det är ett stort problem. Bara en sak när det gäller det här med hur självcensur är frivilligt eller inte. Jag förstår att det kan låta frivilligt eller inte. Jag förstår att det kan låta provocerande. Men alltså, om det är så att man inte har något annat val än att censurera sig själv, då är man inte, då är man ju tvingad att hålla tyst. Alltså, och var väldigt konkret, någon som håller för ens mun eller någon som säger någonting så skjuter vi skallen av dig. Då är det inte självcensur. Va? Så att jag menar, självcensur och begreppet går liksom bara, jag förstår att det här är en teoretisk nu, diskussion som ni kanske inte tycker liksom är hemma här, men det är ändå så att är det självcensur så måste det vara någonting annat än ett tvång. Absolut, jag vill bara uttrycka min rätt att uttrycka mig som kulturskapare. Det är ungefär som avtalsfrihet. Vi har ju frihet att säga nej till avtal, men när det finns någon som är i en betydligt mer dominant ställning så är du ibland helt enkelt tvungen, och den friheten som du tycker dig ses avspeglas i ett avtal till exempel finns ju inte där reellt. Och därmed inte sagt att du inte skulle skrivit den här, för jag tycker att den är en del av den här debatten som vi behöver. Men vi behöver också säga vad vi tycker. Visst. Sofia? Ja, alltså det var väl ungefär där jag sköt in mig också på den här rapporten. Jag, precis som Karin, så tyckte jag att det var otroligt, som praktiker så är det otroligt nyttigt och bra att ta tag i de här, vad är de här begreppen vi pratar om. Och det jag uppskattar väldigt mycket är att den här otroligt noggranna genomgången av begreppen som man slänger sig med hela tiden, även i min... Jag jobbar som teaterregissör främst, även opera, men det är scenkonst. Och det som jag, det här med frivilligheten, det är precis det som provocerar mig också givetvis. Men som ju är, alltså det blir ju provocerande för att det är ju sant. Alltså vi som konstnärer, vi kan ju välja att avstå. Vi kan också välja att uttrycka oss. Men det, alltså frivilligheten i det är ju oerhört diskutabel tycker jag. Och sen också den pressen som kommer från oss själva som konstutövare. Du nämnde publicistisk feghet. Det får mig att bara få så här. Därför att det är ju precis det som man råkar ut för, både från sig själv som konstnär, när man väljer att avstå. Om jag väljer att avstå från ett konstutövande eller en debattartikel eller någonting i min profession, så får jag ju ett totalt självförakt för att jag har valt att inte vara en av dem som säger hell no. Det är också en otrolig press från kollegor att vara den där som vågar, att vara den som väljer bort att använda sin yttrandefrihet är supersvårt som konstnär tycker jag. Och där ligger också en frivillighetsproblematik. Alltså finns det, kan man leva med att inte uttrycka sig? Kan man leva med att ha en plats i offentligheten och inte ta den? Mm. Är det svårt? Det är jättesvårt. Och då menar jag att de rädslan för hoten är ju precis lika hämmande som reella hot eller reella människor som håller för din mun. Och därför så är det ju klart att, jag menar, jag håller ju med, det är klart att det är frivilligt, men det är en otroligt tung frivillighet att bära på faktiskt. Är det någon som vill kommentera just detta i panelen? Jag tror vi kommer tillbaka till precis den där tråden. Jag ger ordet till Andreas så länge. Ja, jag är inne på samma tråd. Ja. Välkommen. Och som föregående talare, också det här med teori och praktik. Då. Mm. Därför att det är en begreppsanalys där som är väldigt intressant och fruktbar. Men jag kan ju då sakna praktiken där jag befinner mig. Så jag funderade på att det här själv var inte så mycket av, var mer av censur i texten. Om man, vad är det som händer med den här som är själv då, som också kan vara en grupp skulle jag vilja påstå, när detta sker? Det var det som du började tala om här, Ola talade om rädsla här. Och
det självcensur i ett förtryck, tänker jag mig, sker när man internaliserar någonting. Så det är inte bara ett, så att säga, beslut att nu gör jag så, utan man blir en del av ett system. Och om konstnärliga verk inte är förutsägbara, så kan inte den makten förutsäga hur de kommer att gestalta sig. Därför kan inte praktiken heller veta vad som gäller. Censuren är ju ett regelverk, det är lagar helt enkelt, regler. Men självcensuren måste operera i slags fantasin och den kreativa sfären, fast på ett slags perverst sätt då, kan man säga. Eller perverterat sätt snarare. Och det är någonting helt annat, och det ryms inte i de här beskrivningarna. Och jag tror att det där är, om man träffar på människor som är utsatta för förtryck, så är det precis det där som sker. Därför att man måste identifiera sig med makten för att förstå hur den tänker. Och det är en slags kärnpunkt. Jag har ett kort exempel om vi hinner det. Från Kina då, därför att jag var där i 3 månader på ett stipendium här från Jaspis i huset. Det var väldigt spännande, i Peking var jag. Och det går ganska snabbt att absorbera den här typen av gift. Det är ett gift som verkar. Alla pratar om det hela tiden, om politiken, och klimatet hårdnar ju nu, som ni vet. Det är läskigt alltså i Kina, det blir värre för varje dag. Och ett exempel då, det var en av mina kollegor som hade stipendium från Danmark, Daniel, eller Christian Danielevich heter han. Han hade arbetat med ett projekt som var ytterst provokativt, som handlar om sådana här, vad heter det på svenska, det heter sällsynta metaller. 90% av dem produceras i Kina. Det finns i all den här tekniska utrustningen vi använder nu för att kommunicera eller utöva vår yttrandefrihet. Den köps från Kina därför att den är oerhört billig. Det vill säga, den är billig därför att miljön går åt helvete och folk dör på ett sätt som är fullkomligt obegripligt. Så då han var uppe och fotograferade det där och planerade en utställning på samma ställe. Och så var datorn satt och skulle öppna nu 4 juni. Och allt arbetsprocessen pågår, och så helt plötsligt så säger någon i något sånt här samtal: men vänta nu, 4 juni, är det verkligen en bra dag för en vernissage? Ja, vadå då? Ja, det är ju massaken på Himmelska fridens torg, den ägde rum 4 juni. Det är väldigt känsligt datum här i det här landet. Ska det verkligen, om då pratar man om datum, alltså inte om själva utställningen, som egentligen jag skulle påstå var ett provokativ. Och så diskuteras det där fram och tillbaka, och så tidigare la man vernissagen en vecka. Och då är, jag menar, det här är då en institution som delvis drivs av en svensk, det är en dansk konstnär. Alltså, inget kan egentligen hända, man kan bli utkastad i värsta fall. Och då har detta skett, tänker jag mig, den här internaliseringen. Och den är ju nästan det största problemet, om vi talar om den typen av situationer. Får jag bara säga en sak? Det här med liksom att man internaliserar då det som omgivningen förväntar sig, och som man kan då anticipera att det skulle kunna leda till någon slags obehag eller reaktioner från omgivningen, och därför avstå från att göra vissa saker eller säga vissa saker eller göra dem på en viss tidpunkt eller en viss plats och så vidare. Det är klart att det är ju det problemet som exempel du nämner. Anledningen till att det blir så uppenbart problematiskt är ju att i det här fallet så står statsapparaten där med sin tvångsmakt och göder den här typen av gift som du beskriver det. Det är det som utgör inskränkningen i yttrandefriheten i Kina. Men det är svårt att föreställa sig, inbilla mig. Fast det här är mer en fundering, som jag inte jag slänger ut det här nu. Att det är svårt att föreställa sig ett sammanhang där var och en av oss helt ska vara fria från funderingar kring hur omgivningen ska reagera. Och ibland tycka att ja, men det här kanske jag ändå inte ska göra på den här platsen vid den här tidpunkten på grund av hur folk kommer att reagera. Alltså den typen av miniminivå för hänsynstagande till omgivningsreaktioner, är det möjligt att frigöra sig från det? Nej, och är det önskvärt? Nej, inte alls. Jag håller helt med dig där. Du skriver om det i den här rapporten också. Men jag tycker däremot att det blir väldigt filosofiskt analytiskt, och det är inte så fruktbart. Därför att, för mig är inte det en invändning. Men... Nej, men jag tycker att det inte är fruktbart, kanske en invändning då. Därför att det är inte ens fråga om grader i helvetet, utan det ena är inte helvetet och det andra är helvetet. Det är sant. Och det måste man skilja på. Och även om man i en filosofisk sammanhang
inte måste göra det, så måste man göra det i praktiken. Mm. För annars så blir ju begreppet censur meningslöst. Mm. Att använda. Ja, alltså, vi har ju kokat ner det här nu till en riktig moralisk debatt. Det är två begrepp som står mot varandra, och det är nog rädsla och feghet. Alltså, det ska tack för att du tydliggjort detta genom din rapport. Och jag har väldigt svårt att moralisera över till exempel en mexikansk journalist som inte vågar skriva om knarktrafiken. Alltså, det vore bara dumt av mig att moralisera. Däremot så har vi ett moraliskt ansvar att själva se var de här gränserna går när det gäller just internaliserad självcensur. Och jag tror att det är otroligt viktigt att lyfta upp det i ljuset, va? Så att vi ser det själva och vilka processer som pågår också i det svenska samhället. Vi ser nämligen framväxten av en ny sorts stat i världen, och det är därför som läget för yttrande- och tryckfriheten har blivit så mycket sämre på senare år. Alltså, titta just på länder som Turkiet eller Ryssland för den delen, så kan man kalla sig formellt för demokratier, för man byter makthavare genom omröstningar. Men det är länder där den demokratiska offentligheten helt ruttnar bort eller kvävs med statliga metoder. För att det där ska vara möjligt i en demokrati som Sverige, så handlar det om just att vi internaliserar självcensur på grund av rädsla eller feghet. Och jag tror att det är otroligt viktigt att få en diskussion där de där gränserna tydliggörs och diskuteras på ett självkritiskt sätt. Jag är själv ganska orolig faktiskt för hur debatten går lite grann. Jag har suttit i flera sammanhang, jag ska inte nämna några namn, där man då till exempel utifrån den här rapporten om hot mot författare och konstnärer manar till hårda tag, man manar till att vi måste skärpa det ena och det andra. Vi kanske måste knapra lite på den lagstiftade tryckfriheten och yttrandefriheten därför att läget är så svårt. Och det där kan man bemöta, men hur bemöter man det faktum att man är lite rädd? Att man backar lite grann själv? Jag ska bara nämna ett litterärt verk i det här sammanhanget som är lite kontroversiellt, och det är Krista Wolfs roman Was bleibt, Vad blir kvar på svenska. Hon fick mycket kritik för den när den kom ut under tidigt 90-tal, för hon hade varit en uppburen konstnär i diktaturen DDR som tyckte att hon skulle inte prata om självcensur och sånt. Men hon skildrar den romanen mycket, mycket övertygande, hur man plötsligt väljer att använda ett annat ord i telefon när man pratar med en kamrat. Vilken sång man visslar på i duschen kan plötsligt vara ett viktigt val för mig, både min karriär och min frihet. Och när rädslans mekanismer då sätter tänderna också i en demokrati som den svenska, då är vi ute, då är vi på ett sluttande plan. Så att jag tror att just den här debatten om hur självcensurens mekanismer ser ut också här och nu är otroligt viktig. Och då gör det mig inte så mycket att du blir lite filosofisk mellan varven, för vi behöver redskapen också. Men det är också otroligt viktigt med de här konkreta exemplen som ni har tagit fram. Ja, vi kommer flera gånger tillbaka till det här fria valet, och det är en demokrati och vad lagarna föreskriver. Men jag tror att vad vi ser är ju en brist på konkurrens, eller rättare sagt, om vi nu ser i vår kulturvärld, att vi får färre partier, om man nu skulle säga så, som till slut nästan blir som en diktatur. Och i det så har vi ju inte längre friheten. Det är där problemet ligger, att vi inte har andra möjligheter att uttrycka oss, utan istället väljer. Våra val handlar inte om vart det ska, utan vad innehållet ska bli, vad vi ska skapa istället. Och där är det problematiskt för samhället. Om vi tvingas välja att skapa på ett sätt som egentligen är det enda öppna fönstret för oss. Så jag tycker fortfarande, för mig, jag upprepar mig i det, men för mig så blir det en kulturens diktatur istället, där vi egentligen inte har det fria valet. Och då kan du hävda att det inte är självcensur, för då är det bara censur kvar. Men oavsett det så tror jag att det är väldigt viktigt att belysa just kulturens möjligheter att kunna nå ut på olika sätt. Mm. Jag tänkte vi skulle fortsätta med det här komplexa erfarenheter i det här fältet. Vad som man själv har gjort och då man har tyckt att det här är komplicerat, det här är svårt, det kanske finns rädsla med, det kanske finns feghet med, det kanske finns ansvar för andra människor med. Jag har bett er alla att liksom rannsaka er. Finns det någonting i min erfarenhetsbank där alla de här begreppen, eller några av dem, löser ut? Sofia? Ja, jag har ju ett otroligt starkt sån erfarenhet
för några år sedan. Jag är ju scenkonstnär som sagt och jobbar med teaterregi, men jag tog mig friheten att kliva ur den rollen och skriva en debattartikel om barnteater, som jag tycker är ett extremt viktigt ämne. Och uttryckte mig oerhört tydligt, jag var oerhört upprörd i den texten helt enkelt, som ju inte är min profession. Det är inte min, jag är inte skribent, jag är teaterregissör. Men jag klev utanför den rollen och mötte väldigt överraskande för mig själv och alla i min omgivning en våg av hot helt enkelt och otrevligheter. Och har sedan dess blivit erbjuden just den här platsen i den andra offentligheten som egentligen inte är mitt yrke, som egentligen inte är min konstnärliga utövning överhuvudtaget. Och har funnit mig själv då rädd eller feg, beroende på vad man, hur man vill definiera det. Och brottats otroligt mycket med mig själv om vad jag vill, vilken plats jag vill ha i den där offentligheten. Och kommit fram till att oavsett ämne så är jag ganska ointresserad av den platsen i en sådan offentlighet. Jag är konstnär inom mitt fält och där vill jag verka. Där kan jag uttrycka mig på mitt sätt. Så att jag har efter långa, många långa funderingar och filosoferingar valt att inte ta den platsen i den offentligheten, i den publiken. Det pratade vi om en gång tidigare, med vilken publik man väljer och vilka kanaler man väljer att uttrycka sig i. Men jag har också det i sin tur har ju gett att jag i det som faktiskt är mitt yrke, det som faktiskt är min konstnärliga gärning, har blivit otroligt mycket skarpare i vilka ämnen jag, vilka historier jag väljer att berätta, vilka föreställningar jag driver, vilket sätt jag väljer att, alltså jag har försökt slå mig fri från institutionerna, de här grindvakterna, jag har försökt hitta ett eget sätt att producera min konst så att jag kan välja vad jag berättar. Och det på något sätt har varit ganska intressant också att följa diskussioner bland mina kollegor i det, att det som jag själv upplevde som att jag var extremt feg, att jag inte vågade stå upp och ta den där stormen i den offentligheten, har gjort mig otroligt mycket tydligare och skarpare i det som egentligen är min konstnärliga utövning så att säga. Och det är ju också något som det har stärkt mig på ett sätt, även om det från början gjorde mig extremt ledsen över min egen vekhet, eller vad man ska säga. Och när vi talade om publiker då, så var det just det där, den stora oformliga ansiktslösa publiken gentemot en konstnärligt intresserad, ganska klart avgränsad publik som och ändå väljer att gå på din föreställning. Det finns ett val i det. Det är också det att alltså, det är ju det med att sända, det som jag beundrar med andra kollegor som står här, är det att sända någonting blint ut till en mottagare. Men om jag gör en ungdomsföreställning så vet jag att den här går ut till gymnasieungdomar. Då kan jag välja att rikta min konst mot det och så vidare. Och det som var obehagligt var ju väldigt mycket den där blinda massan så att säga. Vad skulle du vilja säga, Karin, kring det här? Det här är ju en med hot och hat som kommer efter man publicerar artiklar till exempel, eller medverkar i tv som opinionsbildare och skribent. Det har ju diskuterats väldigt mycket de senaste åren. Och jag vet inte hur många debatter jag har stått i som handlar just om detta med näthat och så. Och det som bekymrar mig där lite är att den debatten har liksom tagits till intäkt för att man måste ändra lag. Och faktiskt snäva in yttrandefriheten. Och det speglar återigen det som jag inledde med att säga, att politiker vet ofta inte vad de pratar om när de menar yttrandefrihet. För att branschorganisationen Utgivarna till exempel, de gör med viss regelbundenhet undersökningar om hur politikerna ser, riksdagsledamöterna ser på yttrandefrihet, och då ställer man en rad frågor som avslöjar att de egentligen kan väldigt, väldigt lite, och när de får en fråga om någonting kan vara väldigt snara till att tycka att men det ska vara förbjudet för journalister att skriva om ett rättsfall innan det har fallit en dom. Det kan liksom väldigt många politiker börja tycka att det är väl en bra idé att bestämma det. Kunskapen är generellt sett väldigt låg om yttrandefrihetslagarna och dess principer bland politiker. Och då har den här näthatsdebatten blivit, liksom, som jag tror jag skrev någon gång, en trojansk häst för att man sen börjar driva liksom, att nu måste vi snäva in, nu måste vi backa för att nu kan vi inte hantera yttrandefrihetens konsekvenser längre. Och ja, det är klart att det finns journalister och opinionsbildare och andra personer offentligt som har säkert valt att liksom backa undan, som har valt en annan plattform på något sätt, där man inte behöver möta den här masspubliken med allt vad det innebär.
Och samtidigt är det många som gnatar på. Det är liksom det som måste till. Och sen kan man som arbetsledare på liksom en tidningsredaktion också hitta metoder för att underlätta att olika medarbetare kan fortsätta skriva. Till exempel att man avlastar med mejlsvar, att man kan få pausa från vissa frågor under vissa. Alltså jag tror att kompetensen har höjts för hur vi ska kunna liksom hålla tillbaka effekten av näthatet just på de professionella skribenterna och opinionsbildarna. Har du någon sån erfarenhet i ungefär i den magnituden, alltså så i ditt yrkesliv, som du, då tyckte jag att det här var svårt. Då tyckte jag att det var oerhört svårt detta, om jag skulle publicera eller inte. Finns det någonting som du skulle tycka det vara värt att tala om? Jag kan inte komma på något exempel där jag har undvikit att skriva någonting som jag ville skriva. Inte någonting som har varit av stor vikt i alla fall. Nej. Däremot när jag tänkte, när du bad om att tänka ut något exempel, så konkret exempel, så tänkte jag på att jag har ju undvikit att posta bilder på Expressen Kulturs Facebook-konto till exempel. Mm. För jag vet att det då finns en risk att om det är en naken bild, det kan finnas sådana konstnärliga bilder som Facebook inte accepterar. Och då tror jag att det har funnits tillfällen där jag inte har valt att liksom publicera den på Facebook, fastän det hade varit den logiska bilden till artikeln man postar, för att man vet att då kan kontot stängas ner, alla Expressens konton kan spärras med stora konsekvenser för att nå ut till publiken. Så det är väldigt konkret aktivt exempel på hur man faktiskt anpassar sig efter de regler och normer som existerar på de olika plattformarna. Ola. Väldigt kort bara replik till Karin. Jag vill understryka det där du sa, att det där vi befinner oss i debatten just nu i Sverige, att näthatet är ett hot. Alltså det riskerar att tysta människor. Reaktionerna är också ett hot, för människor tar den till intäkt för att snäva in lagstiftning och så vidare. Och det där dubbla hotet som vi måste bemöta och som PEN gärna vill koncentrera sig på under kommande år. Alfons. Jag tänkte på en konflikt hos mig själv i så fall. Det har jag, om inte dagligen, så ganska ofta. Och jag själv censurerar mig. Och mitt problem där är nog att jag känner att jag är ganska orädd. Och jag kan tycka i stunder att jag vinner nog den här diskussionen, det här samtalet. Kanske inte alls för att det är sant, men för att jag har en sån känsla av att man har rätt. Men konflikten ligger i att jag samtidigt representerar många andra. Och där i ligger en konflikt där den här självcensuren, att det är inte jag som person som kan gå ut och göra vad jag vill. Därför jag har ett uppdrag som jag värdesätter mycket och har tagit på mig att representera andras åsikter. Och där i ligger en konflikt. Det gör den ganska ofta. Varsågod. Nej, men jag tänkte också på det här tidigare. Jag vet inte om det rymdes i dina definitioner det här med grupper just. Eftersom man på andra ställen talar om det som kallas för identitetspolitik. Det är lite bekant begrepp. Och det är ju alltid grupper. Eller hur? Alltså identiteten är ju med en grupp. Och där pågår ju stora debatter oavbrutet. Och där borde begreppet och självcensur, som du är ute efter här, kunna appliceras och diskuteras. Kort svar. Jag diskuterar inte grupper på det sättet i rapporten, men det jag slogs av det när du nämnde det alldeles nyss, att det är en intressant infallsvinkel att man skulle kunna tagit upp grupper som aktörer. Men för att man ska kunna prata om grupper som aktörer som censurerar sig själva snarare än medlemmarna av gruppen som censurerar sig själva, så måste det ändå vara en aktör som har en viss typ av liksom agentskap, tänker jag. Så att det är inte säkert att det går att tillämpa på alla, tänker jag, grupper. Nej. Den här typen av analys. Men det är en intressant infallsviken verkligen. Som jag... Ja, för det är olika typer av lojaliteter. Man kan också vilja skydda någon från angrepp till exempel och därför ljuga eller hålla tillbaka. Mm. Det sker ju oavbrutet. Alfons, när du talade med Ann Larsson tidigare om arbetet med den här rapporten, rätten till konstnärlig frihet och kreativitet, så måste ni rimligtvis ha varit nere precis i den här begreppsvärlden på ett internationellt plan. Hur gick diskussionen där? Kunde ni överhuvudtaget mötas om en sorts samsyn på vad det stod för? Ja, men då var vi inte riktigt här, utan var...
det utgick väldigt mycket från reella hot. Och självcensuren i den bemärkelsen där, i den gruppen, handlade väldigt mycket om vad du själv, vad du stoppar dig för att du tror att någonting då kommer att ske. Någonting kommer att, att eventuellt då ge ett straff. För att i ett samhälleligt perspektiv, då kan man ju se att som, det, som ett spel, som ett nollsummespel. Jag menar, det finns regler. Du säger någonting, någon reagerar, kanske skjuter dig, du blir lam, men den personen får 12 års fängelse, det är liksom 0-0, då står det lika. Men det är inte säkert att man själv tycker att det är riktigt, att det är där i det här värdet ligger och att man därmed är beredd att bli skjuten en gång till, till exempel. Överdriver jag kanske lite, men det finns faktiskt dessvärre liknande sanningar. Så att där finns det ett problem. Jag tänker på, du jobbar ju både i Norge och Sverige och du visar rapporten från Myndigheten för kulturanalys och det finns andra annan statistik också att tillgå. I Norge finns det ju ett väldigt komplext arbete kring yttrandefrihet som man jobbar med över tid. Bland annat då om hur diskussionen kring till exempel invandring, religion, yttrandefrihet har förändrats. Man gör djupintervjuer om hur rummet och det offentliga rummet förändras över år och så. Tycker du att det är någon skillnad generellt på diskussionerna i Sverige och Norge? Ja, det blir ett ganska ytligt svar eftersom jag i den frågan bara är en vanlig medmänniska på gatan i Norge och i Sverige. Så att jag har ingen som helst kunskap i det, men jag tänker ju att det är en skillnad på det sättet att Norge är, eller i alla fall den norska blicken på oss svenskar är ju väldigt hård. Att vi är väldigt böjliga och politiskt korrekta och vägrar stå upp för vad man egentligen tycker och så vidare. Och att samtalet kanske är mera krast i Norge än vad det är i Sverige skulle jag säga. Och, men å andra sidan kanske då lite mer oreflekterat skulle jag kanske vilja tillägga också. Då ska vi ha, innan vi släpper in frågor ifrån auditoriet här, så ska vi ha en snabb sån där genomgång som man brukar ha i Godmorgon världen, ni vet, så här, ja och nej och sådär. Och då tänkte jag att vi skulle prata om bokmässan och nya tider, ett hett ämne. Och ni vet, det var en monter som först tilläste nya tider som har kopplingar till Nordiska motståndsrörelsen, hade en monter. Först försvarar man den från bokmässan och sa att det är klart att om det här är yttrandefrihet, det är klart att de ska finnas här på samma villkor. Och sen så efter en massiv påtryckning från omvärlden så sa man nej, ni är välkomna. Var det rätt att säga nej till nya tider, Ola Larsmo? Ja, nu stod jag och hade förberett mig på en gripande historia i mitt liv om när jag hade varit rädd. Men... Du får ta den alldeles strax. Ja. Ja. Den kanske kan bli en avslutning. Kanske. Ja. Ja, nej, men det här har vi diskuterat fram och tillbaka. Jag är säker på att vi har ganska olika åsikter kring det här bordet. Jag menar, det finns två saker att säga om det här. Det första är att bokmässan är en kommersiell aktör som upplåter mark åt vem de vill. På vilka villkor, inte vilka villkor, men stort sett de villkor de själva sätter. Så att de drar tillbaka möjligheten för en viss aktör att synas på golvet tycker jag inte är censur, om det är det du frågar efter. Sen ska vi komma ihåg, tror jag, en sak, och då djupnar det och då blir det svårare, men att mycket av den tryckfrihetslagstiftning vi har i Sverige idag är en reaktion på andra världskriget och på förintelsen, och inte minst på förintelseförnekande, vilket är precis vad de här grupperna står för, som man då har dragit tillbaka möjligheten att exponera de åsikterna. Så vi hamnar där i en diskussion om hur svensk tryckfrihetslagstiftning överhuvudtaget är utformad, alltså om vad som kan sägas och inte sägas. Och för det behöver vi nog ett helt nytt seminarium. Men jag menar att bokmässan har agerat på ett sätt som de är i sin fulla rätt att göra. Tack. Vad tycker du, Alfons? Ja, jag tycker att som en privat och kommersiell aktör så ska man vara tydlig med vad det är för regler som gäller. Så att det är upp till dem själva, men jag tror att det är viktigt också att det regelverket är tydliggjort så att andra aktörer kan få bestämma om de vill vara del av det. Så att det är väldigt tydligt i det. Och så tycker jag inte om att man velar. Det tycker jag nästan sämre om en självcensur. Tack. Karin? Jag tycker att det var fel att man portade dem. Det är självklart inte censur. Det är inget hot mot yttrandefriheten att de inte får ha en monter, självklart inte. Det är en privat mässa med sina utställare. Däremot så tycker jag att det finns en
dels tror jag att det är kontraproduktivt. Jag tror att nya tider får betydligt mer uppmärksamhet. De får precis den uppmärksamheten de vill ha genom det här beslutet. Och bokmässan är ju också lite, har ju också varit en slags så här spegling av vår offentlighet, av de stora förlagen, stora tidningar. Men så finns det också en undervegetation ute i mässans utkant och små, små billiga montrar med alla möjliga konstiga små sällskap. Märkliga konspirationsteoretiker som gett ut sina egna böcker. Det finns så mycket konstigt på bokmässan och så många böcker som säkert har varit förbjudna, som är förkastliga, som förespråkar. Alltså, det finns säkert väldigt mycket som man inte skulle vilja ha i en rumsren offentlighet. Och att man då efter, liksom, jag vet inte hur massivt det motståndet var. Det var ju inte ens en regelrätt Twitterstorm om du frågar mig. Det var liksom några enstaka... Alltså jag undrar hur massivt trycket har varit på bokmässan egentligen. Jag tycker det var ganska så svagt att man bara backar från sin linje så snabbt. Och bokmässan har ju också lite gjort sig kända för att de har haft otroligt högt i tak. Bjudit in verkligen obehagliga typer. Förra året så hade man, lyfte man åt Ungerns regim som fick vara där på första paket. Och finns andra exempel på konstiga typer som har fått husera där. Men efter det här, någon chattar lite på Twitter och plötsligt ändrar linje, tycker jag att det är ganska märkligt. Tack. Andreas? Ja, alltså jag har inte satt in ordentligt, tror jag. Men jag tror att det principiellt viktigaste är att komma med goda argument och fakta mot det de står för. Och det är viktigare än den här typen av debatter. Ja, jag är också där att jag inte har hängt med i den här diskussionen. Jag har precis fött ett barn tyvärr, så att jag vet inte mycket om det. Men jag tycker väl, generellt sett så tycker jag att det var otroligt klokt sagt föregående talare. Och så till slut då, Ludvig, vad säger du? Allt har redan sagt som behöver säga. Jag håller mycket med Karin här. Men det viktiga är som sagt att man måste ha ett argument för varför man väljer att stänga ut dem från en sån här arrangemang, synnerhet när det är yttrandefriheten som är tematiken. Och vad jag förstod så var inledande skälet som angavs, det var just kritiken. Och det är inte ett argument, det är en påtryckning som man ger efter för, och det var beklämmande, tycker jag. Tack. Då så ska vi ha en stund där ni får komma mera inspel, kommentarer, frågor, diskussionsinlägg, och sen så ska vi avsluta med Ola Larsmos några minuter ur livet. Är det någon som vill delta i diskussionen, så upp med namn. Här, varsågod. Anna Algolin heter jag. Ja. Till att börja med så tänkte jag säga, det har ju nämnts några gånger redan. Men jag tycker det kan inte nog understrykas att det finns liksom en andra sidan, en motpol till det här med självcensuren. Och det är konstnärens krav på sig, ofta från konstnärliga kretsar, men man kan också säga att kanske är det ett kommersialistiskt krav. Att, så att säga, göra skandal, att bryta tabun, eller att befinna sig väldigt nära den här gränsen för vad som är censurerat, oavsett om det är frågan om den här inre censuren eller vad staten lägger på en, eller ja, alla de olika slags censurerna, så är det i alla fall så att det finns en, åtminstone sedan modernismens genomslag, så finns det ju liksom en form av nästan förknippat med överhuvudtaget begreppet vad som är konst. Att konst ska provocera. Och det tycker jag kan inte nog understrykas, särskilt som man konstnär verkar också i en det är en skillnad på den här kommersialistiska världen, säljbarheten, som bygger väldigt mycket just på att hamna på första raden på Google, eller hamna på att synas, helt enkelt. Så att det var den ena saken som jag tycker är väldigt... Jo, och då har du att göra med... just det. Och den andra grejen jag skulle säga, den har att göra med, som jag tänkte på, en annan sån här debatt som är lite grann här och var i samhället just nu, vad som är svenska värderingar. För jag satt, när jag lyssnade på er, så tänkte jag så här att det är lite intressant det här att i Sverige så tycker vi att vi har väldigt bra med yttrandefrihet. Och det är ju det vi firar nu med yttrandefrihetslag och sådär. Men det är väldigt många utlänningar från olika länder som jag har sett på som har reagerat just på att svenskar är så anpassningsbara och är så extremt icke-fria i vad de kan yttra eller inte. Och då tänkte jag så här att det är... Just det här, vad som är tabu eller inte, vad gränserna går för vad olika grupper eller människor kan ta. Att det är just det som kanske är vad som är våra värderingar.
Och att man kan vara, ja, att den här skickligheten, att det var man, när man, att man kan, att man lära sig att befinna sig just där man å ena sidan är inte tillräckligt sant och inte blir, ja, att det finns en slags känslighet i det där som är någon slags, ja, som är intressant att studera som konstnärlig framgång eller som ja, och det här internationaliseringen och Luther tror jag spelar roll i det där. Ja. Vi börjar med den andra frågan tycker jag, och så får vi, så går den först till panelen, så kanske någon i publiken som vill kommentera också. Alfons. Om jag tar det sista där, så är det klart att det stämmer ju på ett sätt, men samtidigt så är det väldigt beroende på vad det är för område vi diskuterar. Det är inte många andra länder, speciellt inte mina brittiska kollegor till exempel, där man kan diskutera vad saker kostar. Då skulle de bli helt, de tycker det är helt fruktansvärt i det. Samtidigt som vi här tycker att politik och olika åsikter, det är lite läskigt. Så att det kanske inte bara är svart och vitt med heller, utan olika områden. Men det har du helt rätt i. Men jag känner, så är det absolut. Vi får hålla med publiken. Ja. Jag tycker det var intressant att lyfta fram det här med effektsökeriet, eller att vara, alltså, väcka uppmärksamhet som ett också utmärkande drag på liksom, kulturlivet idag. Och det är ju intressant då att de finns båda samtidigt då. Oron över självcensur och samtidigt detta att vi ska väcka uppmärksamhet, och det är det enda sättet att göra karriär på kanske, att liksom verkligen vara utmanande och så. Och då tänker jag att samtidigt så går ju båda dessa tendenser då att kritisera på samma sätt utifrån det jag var inne på, som är liksom tänkbara argument för yttrandefriheten, nämligen då att det ska leda till autentiska uttryck för oss själva, det ska vara, gynna vår liksom självförverkligande. För det här effektsökeriet är också på något sätt något artificiellt, någonting som inte riktigt nödvändigtvis står i överensstämmelse med vad vi vill att det ska användas till. Men det är naturligtvis inte något demokratiproblem, effektsökeriet. Jag skulle bara vilja nyansera lite att det går så bra för dem som utmanar tabun och gränser och så. Det är inte tillräckligt nödvändigt. Jag tycker snarare, det är väl en snabb väg att få mycket medial uppmärksamhet, att bryta tabun och få publicitet. Men om man ser på hur det gått för dem som har gjort det, så är det ofta så att de ser som bråkstaka, jobbiga, farliga. Det blir dyrt med säkerhetsarrangemang som vi nämnde inledningsvis. Så det är inte, jag är inte så säker på att det är en snabb väg till konstnärlig framgång idag. Sen tyckte jag det var intressant det som du nämnde med liksom modernismens förtryck på något sätt, att man måste hela tiden flytta fram positionerna. Men det är kanske en lite annan fråga än vad som ryms här i panelen. Du får gärna ställa dig upp och säga vem du är ifall någon till äventyr. Jag tänkte just göra det. Jag heter Carl Tham. Och jag har en fråga till Sofia. Jag tycker det var en intressant historia du berättade. Men för att riktigt kunna bedöma den så vore det intressant att veta, vad är det för sorts hot du talar om? Är det hot som, är det hat internet så att säga, som kommer vällande? Eller är det hot från teaterchefer som säger, ja, tycker du så här så är det inte bra för din framtida karriär? Eller är det kulturförvaltningarna som är missnöjda med att du kanske kritiserar deras brist på intresse för barnteater? Så, alltså, det är en väldig skillnad. Absolut. För att liksom, hatinternet som ju har vuxit så kolossalt, det är naturligtvis otrevligt obehagligt. Men det är ju en helt annan sak än om en person i en maktställning säger, alltså här tycker inte jag att du får skriva i framtiden. Nej, det är ju tyvärr, eller kanske thank God, inte någon teaterchef eller kulturinstitution som har, utan tvärtom. Där har jag ju fått ganska mycket stöd faktiskt. Men utan det är ju det mörka hatinternet. Men jag menar, någon förföljt är en teaterföreställning från nätet, då hade du inte reagerat. Och då hade jag inte, alltså då, det hade jag inte kunnat leva med att jag, om jag gjorde heller. Sen så, och sen till saken hör jag också att jag, det är mitt första och inte vet jag, men hittills i alla fall sista steg i den riktningen, så att inte ens innan detta hade jag någon längtan efter att ha en plats i just den offentligheten, utan det var ett litet utbrott för mig som... Jag tror du ska göra ett försök till. Ja, tack. Alfons? Jag tror att det är inte riktigt så enkelt heller. Det handlar inte bara om dig och internetstormen, utan är den stormen tillräckligt stor, massiv, så kan den påverka även goda
teaterchefer och annat för att man just väljer att undvika en problematik. Så att nog har vi haft många exempel som har visat just på att de här stormarna har påverkat andra än en själv. Det händer ju dagligen. Ja, när man säger att det beror på kritiken, till exempel om Kulturhuset väljer att inte ta premiären för en dansföreställning på grund av kritik som har riktats mot den, och att man inte själv gör bedömningen huruvida det vore någonting som vore skadligt på något sätt, så är det väl det ett exempel i sig. Och där valde man ju sen då att gå tillbaka, det vet jag inte, för att man kanske värderade att den här stormen kanske inte var så stor, den kanske hade bedarrat. Men hur som helst så är man påverkad av andra, så är det ju helt klart. Det är så man väljer också att fortsätta, om man väljer att censurera Tintin där eller inte, så tittar man ju lite grann på, är det fortfarande en storm? Kan vi återanställa den här personen eller inte? Hur lång karenstid? Men det är klart att man tittar på hur andra reagerar. Det är sällan, tycker jag, i vårt samhälle som man står rakt och gör sin egen bedömning enbart. Tack. Varsågod. Hej, jag heter Jenny Morelli, chefredaktör för Fotografisk tidskrift. En sak som jag tycker är viktig att prata om är de här skillnaderna mellan olika offentliga rum. Vi har varit inne på det lite grann. Konstens rum som du väljer att stanna i, och det offentliga rummet som Karin till exempel på Expressen företräder. Jag tror inte heller att man tjänar som konstnär på att liksom göra skandal i offentligheten, utan man ska stanna i det rummet där du är. Men jag tycker också att det är lite symptomatiskt och att det säger någonting om vårt klimat. Nu är jag självkritisk också. Jag vet när människor står själva. Jag har aldrig blivit näthatad, men jag vet feminister som blir näthatade. Jag går inte ut och stödjer dem. Alltså, men vi skulle kunna göra det mycket mer. Och att intellektuella och kulturskapare i Sverige hela tiden liksom backar och inte skriver i debattartiklar och inte står upp för de här värdena som många konstnärerna som drabbas står alltid väldigt mycket själva. Jag vet inte om någon av er vill reflektera något mer över det, för att jag ser det som ett kulturproblem. Jag håller med om det, men ni pratade om nätet och Facebook och tidigare, att det också är en upplevelse av, jag kan ha varför, att man vill inte kliva in i det sammanhanget, för att det har sina egna regler. Och man känner sig som en förlorare redan innan man har trätt in. Det är väldigt svårt det där, faktiskt. För att då går kanske ens argument inte, de är verkningslösa, utan det händer något annat med dem. Så det där är svårt. Så jag håller inte riktigt med om den bilden att vi inte står upp för de här personerna som drabbas av detta. Det har ju varit en otroligt livaktig debatt om näthatet i flera år. Jag tror det är det vanligaste debattämnet som blivit inbjuden till de senaste 4 åren. Och det var, jag tror, 2 uppdrag granskning, och det har varit tillsatt utredningar på grund av debatten. Alltså, det är nästan så att jag börjar känna mig lite ondskefull. Så här, kan vi inte sluta prata om näthatet och göra saker istället, skriva, stå upp för det vi tror på. Ja, på något sätt. Och sen skulle vi nästan också behöva en utredning vad gäller näthatet för att definiera begreppen, precis som vi gjort här. Mm. Vad är hot? Vad är förtal? Och vad är bara en brutalt och ohyfsat sätt att uttrycka sig? För att det blir ibland lite slarvigt, så hot och hat, och så vet man inte riktigt vad man pratar om. Jag har ju också en roll på Expressen där jag är ställföreträdande ansvarig utgivare och jobbar mycket med säkerhetsfrågor och hur medarbetare drabbas på olika sätt. Regelrätta hot i lagens mening tycks fortfarande vara liksom ganska ovanliga. Sen vet ju ofta de här hatarna hur de ska skriva för att inte fångas upp av lagparagrafen. Så de kan skriva väldigt otäckt och implicera. Men jag tror att vi skulle behöva lite en sån här begreppsuppsträckning där också. Att vad är bara ett fruktansvärt sätt att uttrycka sig, och vad är faktiskt olagligt? Jag tror att det finns mycket kunskap som skulle behöva spridas. Självklart ska vi prata om näthat och hur vi ska hantera detta. Det är ett hot, precis som Ola sa, inte bara mot dem som blir drabbade gång på gång, men också hur lagstiftarna reagerar på det. Men det är bara, jag börjar känna någon slags, för att vi har pratat om detta. Ola. Ja, väldigt kort replik till Jenny här. Jag tycker att du har rätt i det, att de som utsätts för det här ibland känner sig lite isolerade och skyddslösa. När ett antal kvinnliga skribenter läste upp olika hot de hade fått i TV, så fick de väldigt mycket stöd, vilket jag tror var väldigt bra. Men jag tror att egentligen borde det vara en naturlig reaktion att när en sån här hatstorm går fram, så borde man kärleksbomba folk. Så att ta det som en uppmaning, om ni gillar det de gör.
Tack. Vi hinner med en kommentar till om någon vill ge den. Annars så vänder jag mig mot panelen och säger, och till er också, säger, för att ingen ska tro att det här är lätt, så ska vi nu avsluta med en reflektion ur livet från Ola Larsson. Ja. Jag ska försöka fatta mig kort, men jag förberedde mig som du sa, Gunilla. Och något tillfälle när jag känt så där att jag har rasslat lite i ryggraden kring de här frågorna, det var när vi 2006 satte upp pjäsen om Bollhusmötet i Uppsala. Vi har alltså helt enkelt dokumentärt iscensatt ett antisemitiskt studentmöte på platsen. Och dagen efter så vaknade jag upp till att hela vårt hus var dekorerat med hakkors som någon hade varit där och sprayat. Och i det läget så är det väldigt bra att bo granne med en professionell klottersanerare, kan jag inte säga. Men för några år sedan så var det dags igen, förra året faktiskt, att sätta upp den här dokumentärpjäsen på plats återigen, just därför att vi tyckte att klimatet hade hårdnat. Så jag ville påminna om de här alltså rasistiska, antisemitiska stämningarna. Och den här gången så, vi pratade faktiskt med polisen innan, eftersom det hade varit hotbilder, och polisen sa ungefär att ja, men det är väl inte så farligt, vi kan skicka förbi en radiobil ungefär, som det hette förr i tiden, och se hur det är. Några dagar innan så inträffade det här attentatet i Köpenhamn mot en synagoga och mot en föreläsning av Hans Wilks, och plötsligt så störtade alltså in, tror jag, 10 poliser beväpnade med automatgevär och ska försvara eller skydda föreställningen. Det var alltså plötsligt ett skyddsobjekt, vilket då gjorde förstås skådespelarna lite på sin vakt, men jag blev också väldigt, väldigt imponerad av den där, nu ska vi visa vad vi står för, va? Och den attityden, jag tror inte jag har stött på det så mycket så akut i Sverige. Jag nästan hoppas att jag slipper göra det igen, men det var modigt, modig reaktion från ensemblen. Och dessutom, frågan är hur många gånger det där ska hända innan man börjar bli alltså rädd på ett sätt. Man vänjer sig vid att bli rädd, man vänjer sig vid att kanske hålla sig lite i skuggan, för att det har blivit jobbigt 10 gånger nu. Avslutningsvis vill jag bara säga att första vändan det där hände så var det förstås högerextremister. Andra, det här hotet som aldrig fälldes ut då i Uppsala, skulle förmodligen komma från islamister. Jag tänker mig att vi ibland hamnar i väldigt underlig debatt om liksom vilka som är värst, alltså vilka som är de som representerar de största hoten mot yttrandefriheten. Och i mina ögon så är det galet, det är de här människorna som vill tysta andra som gemensamt utgör hotet mot oss andra som vill stå för ett öppet, offentligt, demokratiskt samhälle. Och jag tror man ska påminna sig det, alltså det är det som står på spel. Tack så mycket, Ola, för de slutorden. Tack till panelen, tack till tidigare medverkande och stort tack till er i publiken.